I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud, du möter oss i varje ny stund, precis som vi är. Med alla våra nedslag från det vi har med oss i våra liv. Det möter du, och Gud gör oss till starka människor. Gör oss till kärleksfulla människor. Och låt oss kunna vara ditt redskap i en värld som behöver det. Amen. Dagens läsning är hämtad ifrån Markus evangeliet, kapitel 11. Jesus sa: när ni ber, ska ni förlåta dem som ni har något otalt med. Då ska också er fader i himlen förlåta er era överträdelser. Tänk. Där i Jerusalem, för 2000 år sedan, mitt i vimlet, mitt i det judiska påskfirandet, där instiftar Jesus måltiden. Och när Jesus instiftar nattvarden handlar det också om befrielse, men på något helt nytt sätt. Nattvarden är inte den högheliga måltiden som man måste vara väl förberedd för att ta emot. Nattvarden är inte heller den här måltiden till vilken den som är värdig har tillträde. Nej, nattvarden, det är den måltiden där vi får ta emot befrielsens tecken, Kristi kropp och blod. Måltiden vi delar, precis som vi är, var vi än är i livet. Ett bord som inte har någon reservation. Har inte något tak på hur många stolar som får plats. Alla har sin plats. Tänk att få bli befriad. Bli befriad från skulden. Befriad från allt det som har gått fel här. Det vi bär på och har med oss. I den natt då han blev förrådd. Ja, att bli förrådd. När någon sviker. Den där helheten man stod i, den där världsbilden man hade, den rämnar när någon sviker. Tiden delas in till ett före och ett efter. Och när förlåtelsen är svår, ja nästan till omöjlig, då återvänder jag i mina tankar till nattvarden. Jag söker efter en förståelse där i. Kan jag närma mig sveket med min tanke? Inte med mitt hjärta först, utan med min tanke. Kan jag förstå varför vi gör varandra ont? Och där i någonstans kan jag finna en tunn tråd som jag kan gripa tag i. En tråd som kan leda till försoning och även förlåtelse. Det är svårare när jag själv sviker någon. När jag bär skuld. Både min skuld och skam säger till mig att jag inte är värd att kunna be om förlåtelse. Då återvänder jag också till nattvarden. Att våga söka förlåtelse. Att våga se att jag kan faktiskt bli befriad från detta. Nattvarden. Jag tänker att det är ett av de djupaste uttrycken för syndernas förlåtelse. Kristus som möter oss i brödet och vinets mysterium. Var och är den som bar allt det som vi misslyckats med. Misslyckats med och kommer att misslyckas med. Han bar allt detta på korset. Allt har han burit för att vi här ska kunna öppna oss för hans nåd. Ska kunna ta emot syndernas förlåtelse. Bli fria. Guds upprättelse och Guds bekräftelse av dig. Och av mig, mitt här, i vårt liv, i våra kamper som vi har som människor. När vi tar emot Kristi kropp och blod i mässan är det alltså ett uttryck att Gud upprättar oss med kärlek, till läkedom och förnyad kraft. Så låt oss tillsammans be. Gud, vi ber för vår värld och för vad allt den bär. Vi ber för platser och människor som vi längtar till. Vi ber för de platserna i skapelsen vi aldrig skulle våga besöka.
Idag ber vi särskilt för Syrien. Vi ber för alla makthavare som har inflytande över människors framtid. Led kommande beslut mot rättfärdighet och nytta och låt fred och frid stå i centrum. Vi ber för den världsvida kristna kyrkan, för vårt arbete att bära ut hoppet i en värld som behöver hopp, i vårt arbete att sprida evangeliet och låta det ge grogrund till fred och frid för människor. Vi ber för Svenska kyrkan och vi ber för Lunds stift. Gud, du som är större än hela universum men ändå ryms i våra hjärtan, ta emot våra böner i din son Jesu Kristi namn. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Fadern, Sonen och den helige Andes namn. Amen.